Okej, så här. Tänd lampan. Gör mig tacksam. Säg tack. Andas. Lyssna, vi fucked up. Men jag vill ha dig här och nu. Klä av dig innan låten tagit sluta. Swimming pool, hur jag återfuktar dig. Helt våt för mig. Ey, du är så sexy. Gör mig så girig. Du är så lättklädd. Ta av dig innan jag kan ta på dig.